Och det är Måns och Mimis tur. Deras son Maffie Max har personalgruppen lite problem med. Sedan Måns och Mimmi separerat efter ett häftigt gräl i daghemmet Lyckans kapprum. Vad är det som har hänt? Kvartssamtal. Det är min tur nu. Kom in, kom in. Hej. Hej. Slå dig ner. Tack. Kaffe? Ja, tack, gärna. Var det Mimmi? Hon tyckte det var bäst att stanna hemma med Max idag. Så hon bad mig komma hit istället. Istället? Vi vill kommunicera med båda föräldrarna. Speciellt när de är skilda. Är Max sjuk idag? Mimmi har inte riktigt... Nej, han är inte alls sjuk, utan... Mimmi var av den åsikten att det kanske inte skulle vara så trevligt för Max att springa omkring här medan hans personlighet avhandlades i personalrummet. Så hon bad istället mig att komma och beslutades för att stanna hemma. Men jag ska naturligtvis rapportera allting som sägs. Vad ett dumt beslut. Vi tror på öppen kommunikation. Barnen vet att vi pratar om dem. Jo. Men jag lovar, jag ska rapportera allting. Ja, det är ju inte samma sak. Vi tror på direktkontakt. Dialog. Jaha. Jo, men kan vi komma till saken nu? Det här är viktigt, Måns. Hallå, hej. Jag ångrade mig. Bra. Jaha. Här har jag suttit och försökt förklara hennes syn på saken. Och sen plötsligt bara så brakar hon in. Jag vill in! Jag vill in! Det kan då inte, Mats. Åh, min maffige lille Max. Jag förstår precis hur du känner det. Att bara träffa mig så här kort. Men förstår du, det blir så ibland. Men på lördag, då ska vi ses och då ska vi ha det kul. Kul. Skuldkänslor. Hej då. Nu måste jag gå in för strömmen. Vi ses på lördag. Hej då. Ja, det är alldeles nödvändigt det här. Hade jag vetat att du skulle ångra dig så hade jag inte kommit. Fattar inte du hur det känns för Mats och mig att bara träffa sig där i 2 minuter? Alltid fascinerat mig när Måns tar handen för hjärtat sådär. Precis som om det fanns något där. Hur som helst, det är jättebra att Mimmi är här. Och Måns. Och nu gäller det Max. Ja, vi i personalgruppen... Vi är oroliga för Max. Förlåt att jag bryter dig sådär med samma, men jag skulle inte kunna få koka ett par ägg. Jag är så fruktansvärt hungrig så jag har en vrålviktig intervju på jobbet och jag hinner inte äta sen. Visst. Ja, tack. Förstås, det handlar ju inte alls om Max utan om henne själv. Karriären krävde helt enkelt att hon skulle komma hit på kvartssamtal så att Max kunde vara kvar här sen. Och vilket fenomenalt ego. Alltså, en löjligt moralistisk kommentar från någon som inte har någon som helst vardagskontakt med sitt eget barn. Vardagskontakt? Mm. Jag sket en liten etta med madrass på golvet. Men städa då, Måns. Köp en säng. Det är lätt för den att säga, alltså, sitter kvar i huset. Det är så där alltid varit. Ingen som helst vardagskontakt. Inte ens innan skilsmässan. Alltså, han skilsmässan? Har... Det är väl ändå ett lite väl neutralt uttryck. Sveket. Han har jobbat 8 dagar i veckan. Jämt. Reklamvärde. Nu gäller det Max. Ja, apropå det. Äter han ordentligt? Ja, visst. Massor faktiskt. Bra. För hans mor är nämligen inte särskilt förtjust i att laga mat. Och när det någon gång blir något så räknas det mest kalorier. Det ser ju själva yoghurt, hårdkokta ägg. Alltså, vi åt faktiskt spaghetti igår med smör på och köttfärssås. På burk då? Mm. Ja, just det. Alltså, vi har massvis av burkar kvar sen kampanjen. Ja, hans kampanj.
De måste ju gå åt och dessutom har han vant sig vid smaken. Hans beteende i gruppen skapar disharmoni. Han har det, va? Han har vant sig vid smaken. Och den där jäkla kampanjen med sina realistiska ambitioner. Kommer du ihåg hur vi formligen simmade omkring i köket i den där köttfärssåsen medan kameran gick? Nu är vi ju medvetna om att Max genomgår en särskilt besvärlig fas när ni skilde er. Ett sorgarbete. Naturligtvis så måste han få leva ut det här. Att det är barnen som kommer i kläm, det ser ju vi här gång på gång. Men problemet är nu att hela gruppen håller på att påverkas. Usch, det är hemskt, hemskt. Ja. Oh, hemskt, hemskt. Det är problem. Kan jag få ställa bara en enkel fråga? Har ni någonsin kul här? Kul? Vi har det mysigt och fint. Nu är det kris. Nu? Det är ju alltid kris när man kommer hit på kvartsamtal. Inte ett positivt ord om Maffige Max. Inte så länge jag kan minnas. Det är ju klart att det finns massa fina saker att säga om Max. Några fina saker. Vad? Han är ju en charmig liten pojke. Kan du pera vem som helst? Nästan. Jag undrar vem han har fått det ifrån. Han kan vara riktigt snäll ibland. Ja, när man minst av allt anar det. Nej. När vi var på svamputflykt till exempel, då... Vad hände? Ja, det var lilla Nadine. Hon orkar inte gå längre, dödstrött. Och vi tjatade på henne eftersom vi hade ju händerna fulla av picknickkorgar och svamp och de allra minsta. Och då så... Ja, då sa vi sådär dumt som man brukar säga. Jaha, då går vi ifrån dig då. Ja, så sa vi inte. Vi sa, vi måste gå nu, Nadine. Jo, men vi började gå, Kajsa. Det gjorde vi faktiskt. Men Max, han stannade upp och sa, då stannar jag här med Nadine. Hon klarar sig inte ensam i stora mörka skogen. Så kom en tår trillande på kinden och så drog han med sig Nadine och sprang in och satt sig under en gran och höll henne i handen så här. Mm. Han gav sig inte förrän vi hade lovat att vi skulle bära Nadine på våra axlar hela vägen hem. Det kallar jag inlevelseförmåga. Mm. Detta trots att han ofta plågat Nadine. Och fortfarande gör det. I förrgår försökte han strypa henne med ett hopprep. Ja. Jag sa någonting om det där. Men strypa, det vill ändå ta in lite grann. Och förresten, är det inte ganska normalt att en liten grabb ger sig på sina där små söta, ordentliga flickor lite grann? Tycker han, ja. Normalt? Försöka strypa någon? Varför har ni hopprep liggande då? Flickorna tycker ju om hopprep. Ja, typiskt flickvälder. Ja, alltså lite skavanker här och där, men annars är Max en fullkomligt normal liten grabb. Normal? Är det normalt att dag ut och dag in smuggla in pistoler här? Smuggla? Vi talar ju om en femåring. Vad menar hon? Vad är det som händer på morgnarna egentligen? Ja, det vet ju inte hon förstås, för hon är ju så upptagen av sina vrölviktiga intervjuer som ska förändra hela Sveriges struktur. Normalt? Är det normalt att ta sig för och lurpassa på Nadins mamma i kapprummet bakom båtkläderna? Och sedan när hon kommer spruta vatten rakt in i hennes öga med en vattenpistol? Klarar han det? Rakt in i ögat? Nej. På hur långt avstånd då? Det där är väl inget märkvärdigt. Det är ju, där gjorde vi alltid på vårdarna. Det är ju ett vanligt pojksteppar. Ja, är det inte hitsmugglade pistoler och stryptag med hopprep så är det att ständigt vilja vara i centrum. Men han hävdar väl sin individualitet helt enkelt. Mm, sånt förstår sig hon på. Mm, han förstör de andras lek. Han kan aldrig få en tillsägelse utan att få ett vredesutbrott. Eller hur, Kitty? Ja. Men gudskelov att han inte har ett urvattnat svenskt temperament. Det har han ärvt av Mimmi, det måste jag erkänna. Trots sveket. Ja, nej, där finns det starka känslor. Det är som att bli alldeles matt. Känslor? Han river ner stolar och bord. Sist åkte vårt akvarium med golvet. Gick i 1000 bitar. Hur vem försökte så kunde vi inte rädda fisken. Räcker det här? Titta, det är så han gör. Ett ekonomiserat känsloliv. Ja, vi kan inte ha det här. Vi måste göra någonting. Gör det då. Vi alla. Ja, visst. Vi klarar inte av honom. Klara av. Det är ett förbannade jobb. Nu får vi skaffa personalförstärkning då. Det finns inga resurser. Nedskärningarna. Max är en bra pojk. Stark. Fes ross.
Ja, visst är han det. Visst är han bra, maffige Max. Tack ska du ha, tack. Vad heter du förresten? Herregud, det här har jag ju sett i åratal. Juan. Juan. Tack ska du ha, Juan. Tack. De är lite snälla. De har inte förstått pojkar så bra. Men du är hans fader. Du bestämmer. Väljer fjärde puttorden. Du ska hedra din fader och moder. På det är det mot dig väl. Och du må länge leva i ditt land. Är du klar nu, Juan? Ja, visst. Max stör gruppen. Han hindrar oss i vårt arbete och nu får vi ta ett beslut. Ett arbete? Vi sitter ju bara och fikar och röker och snackar killar och stickar koftor och... Men Mimmi, du verkar i alla fall ta in det vi säger. Juan, stäng dörren! Ja.